25 och 18, låt f av x är lika med x upphöjt till 2. Skriver jag där. F av x är lika med x upphöjt till 2, subtraher med 3. Bestäm f av 2 genom att skissa grafen för hand och uppskatta tangentens lutning där x är lika med 2. Vi ska använda GeoGebra nu så att, för att visa till er här. Okej? Så, när x är 0, då får vi negativ 3. Så klickar jag den. När x är 0, då får vi negativ 3. Bra. Och när x är positiv 1, så får vi 1 upphöjt till 2, så tar jag med 3 är negativ 2. Så där är det. När x är negativ 1, så får vi också samma sak. Där. Negativ 2 fortfarande. När x är 2 däremot, har vi 4 så tar jag med negativ 3, så får vi 1. Så har vi här nu. Det viktigaste är just nu är att vi har x är lika med negativ 2. Nej, x är lika med 2. Och när x är lika med negativ 2 så får vi exakt samma. Det är undergrads funktion. Så om jag gör så här nu då. Om jag skriver den här funktionen som vi har. Så har vi f av x är lika med x upphöjt till 2. Så subtraherar med 3. Som ni ser nu, så har jag fått den här. Nu skulle jag skissa en tangens i x är lika med 2. Så jag tar den här då. Så om jag kan börja där. Så jag kan göra så nära som möjligt där. 6, ännu. Nej, det är inte det. Där kanske. Eller nej. Det är för nära. Det ska vara inte så nära. Där kanske. Så. Vad blir det den här? 2, 4, 6, 8. Där då. Det blir 8 ju. Okej. Så. Kan du använda. Det första har vi 2 och 1. Första punkten, den här, 2 och 1. Så skriver jag 2 och 1 där. Och den andra punkten. Den andra punkten är 3,8. Och 3,8 och sen 8. 3,8 och sen 8. Så om vi tar f' 2 nu då, så får vi k-värde på den. Den som två punkter som vi har, så har vi 8 subtraherar med 1 dividerat med 3,8 subtraherar med 2. Så har vi 7 dividerat med 1, vad blir det? 1,8. Så har vi 7 dividerat med 1,8. Så fick vi 3,89. 3,89. Precis. Okej. Så om vi deriverar den då. F' x har vi. Om vi deriverar den istället. Så med deriveringsregel så har vi 2x. Bara 2x. 3 deriveraren av en konstant är 0. Så f' 2 är lika med. 2 multiplicerar med 2 är lika med 4. Det är inte illa. Det är okej. Det är jättenära. Rita grafen med räknare, zooma in, avläs två punkter in till och beräkna en differens 2 kring 2. Det kan du väl göra också. Rita. Här då, så har jag, skulle vi, där, så har vi x upp till 2, så tar här med 3, så trace. Det finns ingen zoom auto. Så jag skulle ha kring 2. Så trace. Skulle jag kring 2. Oj, oj, oj. Va. Kring 2. Okej.
1,6 och 2,4, okej? 1,6 fick jag 0,44, så har jag en punkt där då. 1,6, 0,44 och den andra kring 2,4 har 2,4 och sen 2,6. Så 1,6, negativ 0,44, förlåt. Och 2,76. 2,4, 2,76. 2,4, 2,76. Så, och så om vi tittar på f'2 nu då, så får vi 2,76. Subtraherar med negativ 0,44. Dividerat med 2,4 subtraherar med 1,6. Så om jag kan visa min skärm igen så räknar vi tillsammans. Jag ska bara göra mindre så att ni ser. Så meny. Så har jag 2,76. Skriver jag den. 2,76. Subtraherar med negativ. Ser ni den skillnaden mellan negativ och subtraktion? Då 0,44. Dividerat med 2,4. Subtraherar med 1,6. Så fick vi 4. Så. Som ni har sett nu kanske. Är jättebra. Att använda alla funktioner som finns i din miniräknare och den allt deriveringsregler som du har lärt dig.